Det er deg, ja. Faen. Hei, Samson. Det var lenge siden jeg så deg, du. Det var et tag siden vi så sist. Hva er det du sysslar med nå, grabben? Ja, jeg har vært mye på sjøen og fikset litt biler og så. På sjøen? Ja, jeg har kjørt mye på sjøen. Flying Riders måste vara på sjøen. Ja, faen. Ja, du er fin kledd i dag. Hva er det for en... Oi, oi. Hva? Hva? Hva er det for en... Ja, se her. Nei, hva? Hva? Oi, oi. Hvem er det for en kave? Kjenner du? Hva er det for en? Han der, det han med... Brad Devils. Han har fire øyne, jo. Jo. En mann med fire øyne. Jo. Han, du skremmer livet, faktisk. Du skremmer... Fy faen. Hei. Han har sagt... Hva gjør du? Hei. Aha. Så du skremmer jo livet. Hopper seg i meg, jo. Du har øyne i panna, du. Så han er en mann med seks øyne. Kjører vi så, dish. Så han er... Du bor i Årgjeng, eller? Årgjeng? Nei, jeg bor i Afrika. Afrika? Fast jeg fra Årgjeng. Har du vært i Årgjeng på lenge nå? Jag var där igår senast och skrev in. Har du sett något där Ola Thorn för den? Thorn? Den? Ja, den ja. Feterskinen ville vi inte se. Nej. I den sida gränsen. Ja, men vad, har du sett den nå, men? Nej, jag har inte sett den. Jag såg den på bild. På bild? Jag spydde. Ja, men vad är det som är galt med han då? Men den är inte riktigt i huvudet. Nej, har han gjort något i en i... Nej, men han startar upp grejer som bara blir pass, paj. Ja, ja, ja. Han är ju åring alltså. Han har pajat hela samhället. Ja, vi sa han. Jaså? Ja, det är typiskt. Han har pajat hela Norge. Han har fått ett köpcenter i Töksfors som är bara dritt. Jaså? Inga firmer går det. Det är tomma lokaler och byter och så blir det nya firmer och ja, så blir det nya firmer. Men det funkar inte. Vi får få han ut av stan då. Få ut av landet. Få ut av Sverige. Få han väck. På... Ja, men vi får han bort da. Ja, det er jo bare en kula i skallen. Da. Nei, ikke skyte han nå. Nei, nei. Jo, jo. Nei. Med rongliffla. Nei, han ljuger. Med buffalo. Du! Buffalo. Buffalo. Nei, vi kan få 400 meter! Vi kan boykotte den. Vi kan kjøre 400 meter! Nei, vi skal ikke skyte den. Da har vi kommet frem til så bra vapen som vi skjuter en kilometer. I skytingen, vi skal boykotte den. Ja, vi kan skjute den i knæna. Nei, vi skal ikke kjøpe noe ting i hans senter. Nei, vi skal ikke gjøre noe. Nei, det gjør jeg ikke heller. Vi skal ikke kjøpe noe ting som går på kurs. Jeg klir meg på ballen iblant, så hører jeg. Hva sa du? Nei. Tommen på ballen. Hva er det du holder på med? Ja. Nei. Det blir helt galt. Har du flatus? Har du flatus? Nei. Nei, for helvete. Jeg har bare... Mange kvinner har du egentlig? Mange kvinner? Jeg har bare gonorrhé. Nei, jeg har ingenting. Blir... Og du har vært i Afrika? Ja, jeg har vært hjemme i Arvika. Ja, Afrika, sa du. For lenge. Afrika, sa du? Ja, det er Arvika, ja. Ja, sånne ting. Bare i Afrika. Nei. Så du mener vi skal... Jeg vil blant hjemme i Lyser, da. Ja. Ja. Du känner att Thorn ska bygga något här i stan, jag har hört att han ska bygga. Han ska inte bygga ett förbannat rätt. Nej, han försöker. Han ska bara stoppa. Ja, det håller jag med, men vi måste boykotta han. Ja! Men boykotta, ingen köper någonting. Alla säger nej till han kommer. Nej, nej, nej. Säger han. Nej. Ja. Han har fördärvat halva Norden. Ja, det har gjort det samma. Det är gott att säga, för det känner jag till. Jag har sagt det själv många gånger. Det var gott att säga det, Tommy. Vi kan inte ha sådana folk. Det är den största grisen som går för andra jord. Ja, men han den där jävla långa gubben, jag träffade han en gång. Ja, lång gång. Jag har inte sett den igen. Oh, men jag har träffat han. Och du, ja. Han är lealös. Man kan inte ta han i hand. Nej. Han har ingen liv. Nej, det är sånt. Det är för mycket ton, vet du. Han kommer to rävskin till Oslo, jag hörde en rävskin. Ja. Han har aldrig sett någon räv, han. Du, han är som en rav. Han är som en ravsköre. Ja, det är han. I mitt scene. Åh, fan. Men du, ja. Han är det feta, det kommer min dotter och går över vägen, nu måste jag åka. Ja, okej, okay, den dottern. Men du? Ha det bra. Ha det gott då. Vi ses senare, hej. Ha det gott, Samson. Kan du köra på YouTube där? Kör på YouTube. YouTube, jag kan göra vad du gör. Okej, det var. Flyer Rider Shit i morgon! Vi ska åka i Chrysler. Hej, va, kör. Okej, ja, hej. Hej, så här är det. Hej. Få se Chrysler. Vad tar du Chrysler? Vad tar du bil? Vad tar du bil? Bil. Nej, bilen är gjord. Aha. Chrysler 68 kappen. Hej syns grabbar, hej då. Ha det gott. Ha det bra. Hej Sona, hej Sona, hej Sona. Jag får se dig Samson. Hej Sona, hej Sona. Jag ska se Sona. Ja, hej då, hej. Hej då, hej då, hej hej. Hej. Det var de grabbarna som var han. Kom från avgärden, tänkte jag sagt det med Sona, att vi kan inte ha det längre. Jag har hört det nu, det är inte bara en Samson som säger, vi kan alltså inte ha Sona går här, sa han. Det går inte det. Kommer hit opp og styrer. Jeg har hørt det man gjort i Texas. Nå skal vi se om han skal pisse bak treet. Det var ikke bra. Nå skal vi ikke filme. Nei. Det filmer vi ikke. Og så er biograf, ja. Jeg så den vi får biografen her. Harry Potter og dødskritikken. Dødsriket.
Vi ser, ta den nå. Ja, de pisser på trærne. Det er fornuftig. Vi tar de siste bilene og pisser på trærne.